God morgon! Nu är klockan. Gud, jag vet inte. Jag skulle gissa att den kanske är typ 8. Jag har just duschat. Min kära rumskamrat. Hon sover så gott. Idag är det ju alltså dags för barnmässan i Karlstad. Och det är mitt 4:e eller 5:e året är det i alla fall som jag är här. Och det här året är jag här utan barn. Anledningen till att det känns så tråkigt är för att mina barn älskar verkligen den här mässan. Och de har liksom lärt sig hur lokalen ser ut, så att ja, de får liksom fria tyglar och brukar springa omkring där. Ines ville jättegärna följa med. Men imorgon söndag så spelar ju faktiskt Theos. Åh, vad hon vill se honom spela. Så, nu är jag typ klar. Håret är torrt. Sminket på. Nu är klockan typ 8:30. Och jag börjar vara sugen på frukost. Jag tänkte att vi ska ta och dra bort gardinerna. Nu ska vi se om det går att få liv i Fini. Tycker att det vore himla trevligt om min sömntutekompis här bakom kunde ta och vakna. Ska vi stanna nu? Här. Nej, men vad fan? Hallå? Passerkortet? Nu, vi har bråttom. Är det så här man gör vloggar? Vi har skitbråttom som vanligt. För Emily är alltid sen. Och jag fattar inte hur influencers klarar det här. För att det finns ju knappast något mer pinsamt än att stå med en kamera och filma sig själv. Och så ser man ut som en fisk. Jag, Emily och Vivi och Karin ska gå ut ikväll. Ja. Ha det bra. Always look on the bright side of life. Du, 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 du. Vi ska ha kul idag, Fimi. Aj, vänta. Kolla, håret slår i taket. Håret slår i taket? Håret slår i taket. Va? Åh, hjälp. Just det, du tycker inte om att åka med mig. Nej, men du kör ju så, men jag vet inte vad. Man bara, Atsa, get out of the way. Soon we will croak and die. Nej. Inte om du ska till racket sen. Ding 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 ding. Bam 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 bam. Han fick parkering, Emily. Här försöker jag berömma dig, ja, men, och så råkar jag använda fel ord och du bara skrattar mig i ansiktet. Oh, nej, jag tappade väskan. Haha, karma. Nu är vi i alla fall utanför Racket Center. Alltså, det ska bli så kul. Jag är så peppad. Jag är så peppad, peppad, peppad. Nej, vänta. Stel kvinna coming through.
Nu har jag precis alltså fyndat världens påse hos monten här bakom, som är typ en familjebasar. Alltså de har så här loppiskläder till superbra priser verkligen. Om ni undrar vem det är som skrålar i bakgrunden, så är det Femi som sitter och pratar om amning. Som att det känns som att de är tomma, för barnet ställer ju in hur mycket mjölk de vill ha. Och det vet man inte om, då blir man så här, brösten är tomma i mjölkens slut. Nu är de väldigt fulla, han får inte, han äter inte tillräckligt. Alltså det här är ju min favorittröja, men tyvärr så finns den inte i Alfons storlek. Jag hittade en supersöt tröja ifrån Max och Morra inne hos Ekobarn som Alfons ska få, för hittills är det bara tjejerna som har fått massa kläder. Nu står jag utanför Tiger and Friends monter och tjejerna har fått. Så här ser nyckelpiksklänningen ut med så här snurrdel. Och Alfons har sedan tidigare en mörkblå t-shirt. En sån här. De har verkligen superfina kläder här och jättebra mässpriser. Ska jag tipsa om, hos Kronans apotek så har de nappar och flaskor ifrån MAM som de delar ut. Det tyckte jag var lite kul. Nu är jag hos The Buppa Brand. Therese här. Hej! Och ni har ju tunna åkpåsar som är någonting nytt för mig. Och ni har jättemånga fina färger. Supermånga. Just att dragkedjan till exempel är i en annan färg. Jag tycker att åkpåsen är för tjock. Ja. Men man vill ändå liksom inte ta bort den. För att slux så kommer snön. Eller som du sa, det är kallt på morgonen och varmt på dagen liksom. Jo, men så är det ju. Så kan det ju vara. Absolut. Särskilt den här årstiden. Ja. Åren är lurig. Vinden är kall. Solen är varm. Verkligen. Och det man vill ta bort då är ju vinden. Vädret. Ja. Så, då är vår softgelpåse perfekt. Den är vindtät, så den håller vinden borta. Och alltså, även vattenresistent. Vanlig 40 graders tvätt, häng och torka. Ja. Lätt att sköta. Så skyddar man vagnen lite. Ja, och så är det mjukt och gosigt ändå. Ja. Och så skulle det då bli lite svalare mot kvällen eller vad som. Då spänner man på locket igen. Just det. Så är man förberedd. För de som får barn här på vårkanten, ja, hur klär man i bilstolen? Man ska helst ha så tunt som möjligt mellan Exakt. Hud och bälte. Ja. Så då är det bra med väderskyddet utanpå Just istället. Det. Utanför bältet. Man tycker ju till och med att jag bara, åh vilken söt bebis. Lilla godingen. Så då kan man ha tunt lager. Och men det här, den alltså, här är ju samma vindtät. Ja. Precis som den stora. Men det här är ju alltså jättebra. Och det, sånt här borde finnas till större barn också. Gör det? Det är faktiskt så passar den stora åkpåsen i de bakvända bilstolarna. Är det sant? Mm. Wow! Det går bra där också. Jag är så himla glad att du är här. Jag är författare till den här boken, Barnen i kroppen. Ja. Och det är en superpoppis bok just nu och det gör mig så lycklig, för den här lär ju barn om kroppens privata delar och rätten till sin egen kropp. Det här är ju typ världens bästa livförsäkring eller vad man ska säga. Läser man den här boken så har man lärt en del av en ny generation då kroppens privata delar. Vi tidigare generationer har inte pratat om det här. Men nu är det nya tider, så nu ska vi lära barnen integritet och rätten till sin egen kropp. Att de här delarna bestämmer jag över. De ska ingen fotografera, ingen ska röra dem och ingen ska greja med dem. Och det här är ju en superpedagogisk och lättsam saga om det här färgglada gänget. Och på sista sidan efter sagans slut så har man ett upplägg med
frågor du kan ställa till ditt barn. Och det är ju kanske det bästa av allt, för då får man till de här superduper diskussionerna med barnen. Så att de här finns på våran sida barnsmart.se, men de finns också på Adlibris och Bokus ute i bokhandlarna, överallt typ. Så Barnen i Kramdalen heter den. Årets viktigaste bok. Blir det fler barn och hur är det att vara ung mamma? Det blir inte fler barn. Fabriken är stängd. Och ja, det är min värsta fråga. Hur är det att vara ung mamma? För att jag har ingen referens till det. Vad ska jag svara på det? Jag har inte testat på att vara något annat än ung mamma. Så att jag har inget. Jag är ju liksom mamma. Som artist och låtskrivare innan. Så oj, nu kommer Theo. Nu kommer Theo. Jämtland. Jag tänkte filma en liten videosnutt. Oj, okay. Vad vitt det vart. För jag har två barn hemma som gillar dig jättemycket. Men de kunde tyvärr inte följa med för vi bor i Uppsala. Ja. Och de hade, min dotter heter Ines och hon undrar vad din favoritmaträtt är. Sushi. Sushi. Mm. Och sen undrade de, hur mycket godis äter du? På helgerna så äter jag ganska mycket, men annars äter jag inte så mycket. Vad är ditt favoritgodis då? Sista frågan. Jag gillar inte godis mycket, jag gillar mest chips. Så jag har inte något favoritgodis, men choklad typ. Choklad. Oj, vad inzoomat det var. Nu hänger vi i Örebro södra. Jag har fått äran att åka med den här galningen hela vägen hit. Vet du att du vingar väldigt mycket när du kör bil? Ja, det var så jag tog. Så vi säger hej då, Femi. Bye, my lover. Bye, my friend. Va? Tydligen ganska mycket på det. Ja, för du är så hes, man hör inte vad du säger. Nej. Men hon säger i alla fall att jag är bäst, hon älskar mig och hon kan inte bärga sig tills vi ses nästa gång. Det är det hon säger. Vad är det en sak? Förbi allt kaos med oss. Så, nu hörde vi inget mer. Hej då, Femi! Hej då!